Stockholmen. Nybåsisen kommer att vara avstängd den 3 oktober klockan 12-13 på grund av besiktning. Tåg mot Norsborg avgår nu. Tåg mot Liljeholmen avgår om 7 minuter. Korta tåg. Gå mot mitten av plattformen. Tåg mot Norsborg. Som stör eller förstör ring på trygghetscentralen 020 120 25 25 eller chatta med oss i SR-appen. Nästa ledman. Byggde till tunnelbanan flyttningsamt för tvärbanan. Thank you.
Nästa Astro. Yeah.
Det är ju när jag hoppar över i sig.